Nyhetsmorgon tisdag. Socialdemokraterna och Moderaterna i nytt samarbete. Ring och fråga husdoktorn om de penicillinresistenta bakterierna. Och så en rapport från nattens Oscarsgala. I Nyhetsmorgon tisdag. Han var porrkungen Carl Serungs närmaste man. Nu är de dödsfiender. Detta är hans läggning. Att förnedra och äckla sig och göra psykiskt illa med tjejerna. Det är fortfarande så att jag inte skäms. Se bilderna ur Carl Serungs privata porrfilmer. Bilder som kan fälla honom. Svart eller vitt, tisdag 10:15 i TV4.